Ja, Mats Myrberg heter jag. Jag är professor i specialpedagogik vid Stockholms universitet. Och min specialisering är läs- och skrivforskning, kanske i synnerhet dyslexi som jag har sysslat med de senaste 15-20 åren. Innan jag släpper in min kollega Frasse så tänkte jag bara säga hur vi har tänkt planera den här en och en halv timmen framöver. Frasse börjar på en kvart, jag fortsätter en kvart ytterligare och det är i stort sett presentation av våra respektive forskningsintressen. Sen blir det 30 minuter som handlar om de spännande resultaten och pågående analyser av det här projektet. Nu måste jag säga att det här är preliminära resultat. Så skriv inte i tidningen om nya sensationella vetenskapliga upptäckter än så länge i alla fall. Sen tar vi en kvart om projektets fortsättning och sen som sagt sista kvarten frågor som ni får ställa till oss. Mm. Ja. Jag heter Francis Lacerde. Jag är professor i fonetik vid Stockholms universitet och mitt forskningsintresse är spädbarn och spädbarnspråkutveckling. Den tidiga spädbarnspråkutveckling och fram till sådär 2-3 års ålder. Så Mats och jag kompletterar varandra i att jag lotsar barnen fram till skolålder och sedan tar han vid. Jag hand om dem. Ja. Aquí alguien tiene un unas calzas vermelhas. Aquí alguien percebe que eu estou a dizer umas calças vermelhas. Umas calças vermelhas. Aqui alguém tem umas calças vermelhas. Está aqui uma pessoa com um casaco vermelho. Está aqui uma pessoa com umas calças pretas. Vá para o teu homem. Förslag, röda strumpor. Ja. Någonting som hade med skor att göra. Hur härleder ni det? Ja, jag försökte att simulera lite situationer som ett spädbarn har när barnet kommer till världen. Och inte ens har den livserfarenhet som ni har. För att ni tror att jag faktiskt menar någonting med det här. Och det ska ni vara försiktiga med. Men det som jag vill illustrera, det är att så länge jag pratar på, det enda som ni snappar av det som jag säger, det är aranger. Ja, se eu falar português assim, ninguém percebe nada o que eu estou a dizer, a não ser este que já sabe falar português. Mas, ja, så ni får lite aranger, men man vet inte riktigt vad det betyder. Så snart jag börjar att referera till någonting som finns i omvärlden, i min närhet eller i er närhet som är gemensam nämnare. Och jag fortsätter fortfarande att använda samma typ av benämning och sånt. Så börjar ni att bilda en uppfattning om att ja, ordet si och så går med ordet så och så. Och då hade ni förstått att kalsers betyder skor. För att det var det som jag pekade på. Det är fel. Ni ska inte lita på mig. Kalsers betyder byxor. Och det gjorde jag avsiktligt för att de som kan språket, ja, de använder den där kunskapen som vi har när vi lär oss ett nytt språk som är någonting helt annat. Då har vi en viss uppfattning om hur världen ser ut. Och vi försöker på det sättet, per analogi med det som vi redan vet, lära oss det nya språket. Och ja, vi kan lyssna på ord som är likadana eller vi vet redan någonting. Spädbarnet vet inte det. Och då skulle jag vilja problematisera det här och titta på vad är det som barnet faktiskt, ja, hur kan vi säga att det är det som barnet vet. Ja, en sak som vi vet är att barnet visar intresse för språkets melodi. Barnen lyssnar på det som, ja, på den där melodin som modersmålet har haft eller har. Och det är kanske någonting som går via ja, mamman och sånt. Sedan talare, de talare som är runt omkring barnet, de gör någonting som ni inte riktigt gör. Det är att man interagerar med varandra så man förhandlar om vilket ljudarrang jag använder för att benämna det ena eller det andra saker. På det sättet så kommer vi överens om vad saker och ting ska heta. Och
En annan sak som man gör typiskt också när man pratar med spädbarn som inte kan någonting om världen, som vi antar att de inte kan någonting om världen. Det är kanske klokt att anta det. Det är att vi berättar för spädbarnet, vi beskriver världen, vi beskriver omvärlden. Vi är någon slags berättarröst för den där lilla varelsen som håller på att initiera sig i kunskap om världen. Och det som händer då är att barnet så småningom börjar lära sig språket. Och frågan är, hur kan vi förklara det där steget? Om barnet inte visste från början, vad är det som skulle fokusera på? Vad kalsers eller vad det nu är för någonting betyder? Hur härleder barnet det? Och då vill jag hävda att det är lite grann på grund av, eller väldigt mycket faktiskt, på grund av den där samstämmighet mellan det som man säger och det som finns i omgivning för barnet. Så det där implicerar jag att bara prata på och sätta på radion i barnets bakgrund. Ja, det ger en viss erfarenhet av att det låter på ett visst sätt, men det ger ingen lingvistisk erfarenhet för att det finns ingen koppling till en situationell kontext. Så nu skulle jag vilja visa för er hur man pratar med barn vid olika åldrar. Så att ni uppmärksammar skillnader här. Så får vi se om det här fungerar. Hej. Ska vi leka med leksak? Ska vi göra det? Ja. Ska vi leka? Titta här. Kommer du ihåg den här myran? Har du sett? Titta, nu kommer myran. Hej! Mamma. Hej, sa myran. Mamma här förväntar sig inte att barnet ska veta vad myra är. Så hon upprepar samma sak ganska många gånger. Nu lyssna på när man pratar med lite äldre barn. Vad som händer. Nej, det är ingen klocka. Det är en liten grej som mäter hur mycket ström det är kvar i batterierna i en bandspelare. Det ser ut som en klocka. Och det ni ser här, det här är mina paradexempel, men de illustrerar så här. Det ni ser här är att pappan vid 18 månaders ålder använder helt en annan strategi, för att pappan vet att barnet redan vet någonting om världen. Och då bygger man på det som barnet redan vet. Medan mamman i början gör inte alls det. Och finessen med det hela, det är att mamman till en början gör någonting som, oj, det här syns nästan inte. Ni får lita på det jag säger. Det som jag har försökt att representera här, det står där så här, hej. Och sen står hej, ska vi leka med leksak idag? Allt som en arrang utan mellanslag mellan de där olika orden. För att barnet kan inte skilja ord. Det finns inte ord. Det finns blablabla och sånt. Så, och här ser vi att mamma säger, ska vi leka med leksak idag? Ska vi göra det? Här ska vi leka och sånt. Om ni nu tittar på, eller vi tittar på upprepningar som mamma gör i den där situationen, så säger hon till exempel, ska vi leka där? Och sen säger hon återigen där, hon upprepar det som hon hade sagt där uppe, ska vi leka också? Så på något sätt får barnet två saker som är två arrang som kommer in i varandra. Och sedan tittar vi mera på den där grejen, så kommer du ihåg den här myran. Och om barnet nu skulle komma ihåg hela den där arrangen, så kommer det här efter ett tag. Någonting som är, kommer du ihåg den här myran? Det här funkar inte. Ja, den här myran Maria. Och då lär barnet sig att inte bara kommer du ihåg den här myran är någonting som är intressant, som återkommer. Men att utöver det finns en element som heter Maria, som kanske kommer att ha någon betydelse så småningom. Och på det sättet, om vi fortsätter att analysera den där tal mot ett tre månaders gammalt barn, så får vi massvis med inbäddade yttranden som går ut på att mamman är fokuserad på det som barnet är intresserad för tillfället. Hon upprepar massa med gånger det som hon tror är intressant för barnet, och bombarderar bokstavligen barnet med yttranden som, när man analyserar på det sättet, går att plocka isär genom att hitta
bitar som går in i andra bitar som går in i andra bitar och så vidare. Så man löser ett pussel tvärtom genom att börja med helhet och se, aha, den här biten förekommer där också och sånt. Jag skulle hävda att det där är avgörande för språkutveckling. Och det är någonting som man förändrar väldigt snabbt, så snart man börjar och märka att barnet svarar på det som har med omvärlden att göra. För att då, precis som den där pappan börjar göra, då är det inte intressant att bombardera barnet återigen med de där stereotypiska upprepningar, utan man bygger på det som barnet har sagt. Och jag har faktiskt analyserat bland annat Maud Olofssons snack om när Centerpartiet var i kris och sånt. Och, eller Kjell Albin Abrahamsson när han pratade på radio om och om igen om revolutioner. Det var någon kosseri, han säger revolution massor med gånger. Och när vi tittar på den där typen av diskurs, på den där typen av uttal och försöker hitta mönster av den sorten som vi ser när föräldrar pratar med 3 månaders gamla barn, då hittar vi nix. Det enda som jag får från Maud Olofsson var och någon så här upprepning av någonting som där hon tvekar eller upprepar sig själv bara för att behålla platsen för att den andra personen inte ska komma in och börja prata. Men det är väldigt sällsynt. Det hände ett par gånger under en ganska lång arrang, ganska lång intervju. Och här händer det gång på gång på gång, det ena efter det andra, när man pratar med sitt spädbarn. Så vad har vi för lektion härifrån, eller för budskap? Ja, det är att när vi pratar med barn som är så här små barn, då håller vi på att visa för barnet väldigt mycket vad det är för förhållande mellan de ljudarranger som vi använder och omvärlden. Vi visar för barnet hur språket används för att referera till saker och ting. Och då ser ni att om vi börjar med stora sjok och den där sjoken går att dela upp i mindre och mindre bitar, så kommer vi ganska snabbt till någonting som liknar ord. Och fortsätter vi att exponera barnet för fler och fler ord, så börjar barnet att kunna använda samma princip och identifiera sig stavelser. Och för att då är de gemensam nämnare inom de där elementen som barnet hade börjat att upptäcka. Och tar vi ett steg längre, ja, då kan vi komma till de där fonem och de där fonologisk medvetenhet som vi ska prata om senare. Nu ska jag bara ge er en liten snabb överblick av saker som ni känner till, men bara så att vi situerar oss. Vi har vid 3 månaders ålder vet vi att barnen börjar prata ungefär som vuxna vad gäller böjning och så här. Men de gör vissa fel som faktiskt avslöjar egentligen att de vet vad de håller på med. För att det där är en regel som de tillämpar. Och då får vi vara smarta nog för att skilja mellan någonting som kan vara en felaktig uppfattning från början, från någonting som är en korrekt uppfattning som man generaliserar till ett fall dess, som man inte känner till att det inte skulle vara på det sättet. Och en annan typ av situation som jag skulle också vilja påpeka här, det här är ganska kända saker, men det är bara så att vi vet vad vi pratar om när vi pratar om avvikelse och så här. En annan typ av situation, det är att när vi uttalar ljud, tänk er att uttala till exempel s, som sitta. Om ni känner på var tungspetsen sitter någonstans där och drar in luften, då känner ni att det blir lite kallt där. Det är samma ställe där ett t skulle produceras. Så ni skulle lika väl kunna ha sagt titta istället för sitta där med samma tungspetsen. Det är precis det som barnet gör. När de säger, nu ska jag titta. Ja, ska du sitta? Nej, jag ska titta. Ja, visst, jag ska titta. Ja, du ska titta. Nej, jag tittar. Ja. Och varför det? För att producera ett S-ljud. Det är en väldigt avancerad manöver. För att det kräver
mycket stabil förhållande mellan luftström och storleken på lilla hålet, så lilla springen som man gör med tungspetsen. Precis på samma sätt som om ni försöker vissla, då kan ni inte blåsa hur starkt som helst. Det finns ett förhållande mellan hur starkt man kan blåsa och storleken på ljudet, på hålet som man skapar med läpparna. Det måste barnet lära sig, och det är inte lätt. Så de kommer att göra en del sådana felaktigheter som, jag vill bara säga, hävda att det är felaktigheter som är naturliga. Barnet är på rätt väg, trots att det inte låter som så. Och det där måste man skilja hela tiden mellan det som är fysiologiskt och kontext vettigt, som säger att barnet håller ändå på att lösa problemet, från det som kan vara ett avvikande beteende. Det är inte lätt, men om man överhuvudtaget inte känner till processen som ligger bakom produktion och sånt, då är man ute och cyklar, för att då kan man inte tolka det som händer. Så och då får Mats nu hoppa in här. Då ska vi göra en liten operation och byta. Sådär, så. Och den andra. Där. Mm. Sådär, ja. Bildspel. Där. Ja. Frasse är civilingenjör och jag är humanist, som ni märker. Han behärskar tekniken. Som jag sa inledningsvis, jag har drygt 40 år bakom mig som forskare. De allra flesta 40 av de 40 åren har jag tillbringat med läs- och skrivforskning. Och hade någon ställt den här frågan i början av 70-talet, vad har språkutveckling under småbarnsåren med läs- och skrivinlärning att göra, så var det inte många forskare som hade haft något att bidra med som svar. Den huvuddelen av alla artiklar som skrevs, vetenskapliga artiklar, och det har skrivits ungefär 1000 artiklar per år under de här 40 åren. Huvuddelen av dem skrevs som 6-7-åringar som börjar lära sig läsa och skriva. Tittar vi på situationen idag, så jag skulle vilja säga att en väsentlig andel av artiklarna i de högrankade statustidskrifterna handlar om de allra minsta barnen. Den här fascinationen med var språket kommer ifrån, som Frasse så illustrativt visade. Det har ju varit en politisk debatt i Sverige och i andra länder också. Är det möjligtvis så att vi startar skolan för sent? Att vi slösar bort en massa tid på att låta barnen leka, vara i förskolan och så vidare? Tittar man på vad forskningen säger om det här, så får man inte något positivt svar som säger att det är bättre ju tidigare barnen börjar i skolan. Det är nästan tvärtom. Tittar vi på England, där barnen börjar mellan 4,5 och 5 års ålder. Finland, där de börjar vid 7 års ålder. Och där är en EU-studie som gjordes för 5-6 år sedan. Så visade det sig att vid 8 års ålder så är de finska barnen inte bara i kapp, utan långt förbi de engelska barnen. De engelska barnen tar sig långsamt framåt och ligger inte i närheten av de finska, men de har hämtat upp en del av försprånget vid 9 års ålder. Nu finns det en liten hake i det här. Det handlar inte bara om skolstartsålder, utan det handlar om språkstruktur också. Någon av mina dyslexiforskningsvänner har sagt att om man nu nödvändigtvis ska ha dyslexi, ska man undvika att ha det på engelska. Engelska och franska är bland de knepigaste språken man kan hitta i det här avseendet. Medan finska tillsammans med några andra språk är vad man brukar kalla genomskinliga ortografier. Regelbundna och bra. Svenskan har den här knepigheten som Frasse också illustrerade, med krockar mellan språkljud. Konsonantkluster, eller vad vi vill kalla det för någonting. Medan språk som japanska, koreanska till exempel, präglas av konsonant-vokalstavelser, Kawasaki och så vidare, så är svenskan präglad av konsonantkrockar. Och det här blir besvärligt när man är liten, så svenskan har problem i det här avseendet. Tittar vi på vårt östra grannland här, Finland, och ett av deras statusprojekt, Jyväskylä Longitudinal Dyslexia Study, JLD-projektet, så visar Heikki Lyytinen där att språkutveckling från 3-4 års ålder, i det här fallet illustrerat som bokstavskunskap,
skiljer mellan barn som ligger i riskzonen för att utveckla dyslexi och barn i största allmänhet redan vid 4,5 års ålder. Och Heike menar att det här slutsatsen är inte bara begränsad till dyslexi, utan det handlar om barn i största allmänhet där du kan se bokstavskunskap som en prediktionsfaktor. Nu ska vi inte hoppa rakt in i slutsatserna och börja träna barn och, med massa bokstäver när de är 3,5-4 år. Det här kan mycket väl vara så att vi har en effekt av en bakomliggande variabel som läsvanor i hemmet till exempel, som gör att barnen uppmuntras och syssla med de här bokstäverna. Men det är ändå någonting påtagligt att det händer väldigt mycket under småbarnsåren som har bäring på betydelse för språkutvecklingen senare. Och tittar vi på den modell som jag tycker beskriver läs- och skrivutveckling bäst idag, så är det, vi måste lägga den här talspråksplattformen, den som handlar om att barnen lär sig sitt modersmåls alla specifika aspekter, lär sig leka med språket, fonologisk medvetenhet, nämnde Frasse, lär sig berättelsestrukturer via högläsning i böcker etc. Kodknäckarsteget kommer sen, alltså lära sig läsa och skriva. Och sen kommer det här, det är ju inte alls fixat för att man lär sig hur bokstäverna hänger ihop med språkljuden. Är det så vi tittar på bara den delen av läsningen, så rent fysiologiskt, en av mina ögonläkarkompisar säger att det finns ett tak vid 50 ord per minut om vi skulle läsa bokstav-ljudkombination hela tiden. Och ska vi läsa dagstidningen så läser vi gärna ett par hundra ord per minut. Läser vi tv-texterna så kanske det ligger på drygt 100 i alla fall. Så vi måste upp på läsflyt för att det ska bli läsförståelse och läsning av det hela. Och de här tre stegen, de hänger ihop som trestegshopp. Ni vet när Christian Olsson ska hoppa 17 meter i tre steg. Han måste ha kraften i avstampet från början. Och han måste disponera den här kraften så att han har laddat för alla tre stegen. Och det är samma sak med läs- och skrivutveckling. Att du måste ha de tre stegen kedjade till varandra. Och de måste fungera alla tre. Och det som det handlar om, vi tittar på vad som händer idag, så är det här tredje steget, läsförståelse. Där vet vi att svenska barn halkar efter. Framförallt förståelse av berättande texter fungerar sämre än det gjorde för ett antal år sedan. Vi vet inte riktigt hur det är med talspråksplattformen och kodknäckarsteget. Min gissning är att vi hävdar oss mycket väl internationellt när det gäller talspråksplattformen. Svenska förskolan är en väldigt viktig resurs i det här avseendet. Vi har pratat om fonetik, fonologi. Det är absolut inte den enda delen som har betydelse här, utan det projekt vi ska berätta om idag, det handlar mest om ordförråd. Men jag ska nämna lite grann om en annan aspekt också. Vi hinner inte gå in på alla detaljer här, men det där som handlar om interaktion som är jätteviktigt. Förstå andras tankar och avsikter. Den här boken hittade jag när jag på besök hos en god vän i Oxford. Och den handlar om The Neuroscience of Social Interaction, det sociala samspelets neurovetenskap. Det låter ju jättekonstigt. Men han har i den här boken ett kapitel med det här berömda exemplet pappa och hans 3 dagar gamla son. Han är på BB och stolt betraktar sin nyfödda son. Och så böjer han sig ner över honom och ska skoja lite grann med den här lilla killen. Så han räcker ut tungan så här. Och så ser man nästa bild i det här kapitlet på lilla sonen 3 dagar gammal. Vad gör han för någonting? Han gör så här. Pappa formar munnen till ett stort förvånat O. Vad gör lilla sonen? Han gör så här. Vad är det som pågår? Är det socialt samspel? Nej, inte riktigt. Det är spegelneuron, det här som vi har med oss hela livet och som är en förutsättning för att vi ska kunna möta, tolka andras ansiktsuttryck, rörelsemönster, en hel rad sådana saker. Det handlar inte om att förstå egentligen. Däremot i nästa kapitel, då är det en liten tjej, hon är 1 år gammal. Hon sitter i ett barnspråkslaboratorium som ser ut ganska mycket som Frasses uppe på universitetet. Hon tittar på en platt tv-skärm. Den här platt tv-skärmen visar ingenting. Det är bara en blå, kompakt, homogen bild.
Helt plötsligt dyker upp ett vitt streck på den. Hon är helskärpt på strecket. Ur strecket växer det fram en rund ring. Den runda ringen rör sig uppåt. Det framgår ganska klart att det här är Linus på linjen variant av en boll som studsar på ett golv. Innan bollen har studsat 3 gånger, så hon har en ögonrörelsekamera fäst vid sig, så fäster hon blicken precis på den punkt där bollen kommer att studsa. Hon förutsäger vad som kommer att hända. Och det här är första steget på väg mot att förstå berättelsestrukturer. Och hon är bara 1 år gammal. Hon är på väg mot att förstå socialt samspel, det här som högläsningen är en så viktig del av. Vi hinner inte berätta alla roliga historier här. Jag kan bara säga det att jag brukar tillämpa en del av mina språkstudier ute på stan. På SLs bussar och tunnelbanor, där man hör allt möjligt spännande som illustrerar både positiva och mindre positiva samspelsexempel mellan barn och föräldrar. Jag får berätta det här för er en annan gång när vi har lite mera tid. Och istället komma in på det som är övergången till vårt projekt, nämligen ordförrådsutveckling. Det här är ju helt fantastiskt egentligen. Om vi tittar på det här lilla nyfödda barnet som fonologiskt har tillgång till vilka som helst av världens 6000 språk. Hur många möjliga fonem är det? 40 000. Vad kan det finnas? Vadå? Antal möjliga fonem i talspektrum. Det är en oerhörd massa. På hur man definierar, definierar dem. Men det fantastiska är att den här lilla nyfödda barnet har i princip tillgång till hela talspektrum och alla språkljud man skulle kunna tänka sig att skapa där. Är det så vi tittar på ettåringen istället, så har ettåringen snöat in på sitt modersmål. Så den svenska ettåringen har lite grann glömt bort hur man gör när man skiljer tonlöst och tonande S. Och det här följer de fram till engelskstudierna i skolan sen, då de kan säga sådana konstiga saker som I am too lazy at school, och ingen engelsman förstår vad de menar därför att de inte har sagt lazy istället för lazy. Medan engelsmannen däremot är komplett oförmögen att skilja på i och y, närliggande vokalljud. Från den här elementära starten med världens alla 6000 språk så kommer det här avstampet emot ordförrådsutveckling. Alltså den här svindlande historien med 3 nya förståelseord om dagen från 1 till 6 års ålder. Och så också den tråkiga nyheten att här ökar klyftan, så att de barn som växer upp i professional families, det här är en amerikansk studie som vi ska återkomma till sen, de spurtar ifrån de där economically deprived families, barnen i dem, på ett ganska påtagligt sätt. Så vid 3 års ålder har de ett dubbelt så stort ordförråd som de där mindre gynnade barnen. Det är dubbla utvecklingsspurter. Den här första är 18-30 månader. Och sen kommer en till 7-9 år. Och den där 7-9 år, det är skriftspråkets ordförråd som kommer då. Ett ordförråd som, om vi tittar på barnböcker för 9-åringar, är större än ordförrådet i det vi kallar primetime television. Alltså underhållningsprogram som Let's Dance eller vad det nu kan vara för någonting. Det är häpnadsväckande om man tittar på skillnaden i ordförråd mellan talspråket och skriftspråket. Den här studien som jag refererar, som har producerat de här resultaten, är en ofta citerad studie av 2 amerikanska forskare, Betty Hart och Todd Risley. Todd lever tyvärr inte längre. Som heter Meaningful Differences in the Everyday Experience of Young American Children. Fascinerande läsning som också ger en mängd pedagogiska tips och inkrom. Nu har jag förbrukat min kvart inledningspasset här, så nu får du fortsätta. Nu ska jag våga mig på att släcka ner det där. Escape. Sådär. Då ska vi komma till själva projektet, eller? Ja. Ja. Jag förstod inte din passning där. Det, sånt hände även i socker. Du menar att det var att du refererade till fonem, och eftersom man är så in i sin snäva begrepp. Ja, man brukar ju fonemer. Säga att svenska språket har ett 40-tal fonem. Just det. Ja. Men att, du menade egentligen det där antal ljud som barnet måste lösa. Ja, om du inventerar alla världens 6000 språk på fonem. Ja, men det jag skulle säga så här. Och det är bra för att uppskatta problemet här som vi har. Det är att om vi skulle räkna
alla möjliga ljud, kan man säga. Det är där jag trodde att du menar. Och vi ska räkna alla möjliga ljud som på något sätt skulle gå att differentiera av hörselsystemet och lågt räknade. Så skulle antal ljudet motsvara ungefär antal celler i kroppen av 10 miljoner människor. 100 kilo per capita. Ja. Impressive. Så det är ett enormt sökrum. Att kunna organisera det i termer av de där 40 fonem, eller vad det nu är, som språket hamnar där mellan 30-40, något så här. Det är ett arbete, eller det är en prestation av hitta likheter bland allt det där, alla de där all den där variation. Och då skulle vi komma in på ett annat spår här. Men nu ska vi, inte göra som det. Ligger mig väldigt nära hjärtat, så jag får behärska mig. Ja. Det där är ett problem med att vara forskare, att man inte forskar från 9 till 5. Man är liksom, har en livsstil, och då är det väldigt farligt att ställa någon fråga, för att man slutar inte att prata. Det som jag skulle nu visa för er, det är vår gemensamt projekt och vad vi har för underlag. Det här är ett projekt som drog igång för 4 år sedan. Mm. Och där vi hade initialt här sammanlagt det här, det blir 645 barn. Det här beror lite grann på hur man räknar, om man ska ta bort de som var med och sedan försvann och så här. Men det här är i alla fall det data som jag får från vår databas där vi har samtliga barn från början, sen vissa droppar av allt eftersom det är ett ganska långt projekt. Och så kan jag säga att datamängden som vi har att syssla med, det är ganska så stort för det som vi vanligtvis arbetar med. Vi har en fil med över 7000 mätningsvariabler på de där 600 barn. Så det här är en enorm tabell, och det är lite svårt att bara liksom titta på det där och försöka få fram något resultat så här, för det finns en massa komplicerade interaktioner och sånt som vi ska prata om. Men det här är i alla fall strukturen av projektet till en början. Och man kan säga att vi har det som vi har försökt göra är att studera effekterna eller konsekvenserna av att ge föräldrarna information om just den där språkinlärningsprocess. Och just de där grejen som jag började med, om att det är viktigt att vara närvarande. Det är viktigt att vara här och nu och prata med sitt barn om det som händer, som är tillgängligt för barn. Det är viktigt att kunna föreställa sig vad det är för mottagare som man har, och förklara bilden för den lilla varelse som man hade på andra sidan. Och det där förändrar sig genom livet. Förändrar sig väldigt, väldigt snabbt. För att till en början så har barnet väldigt lite erfarenhet om det som händer runt omkring eller hur världen ser ut. För varje ny erfarenhet, det är en dramatisk revolution i kognitiv representation av världen. Så det blir en stor förändring. Och den där förändringen blir mindre och mindre ju äldre man blir. Så när man kommer så här i vår ålder så börjar vi bli lite blasé och det händer inte något nytt. Men för ett litet barn så är det väldigt mycket spännande. Bara den där lilla som händer så. Och då ville vi testa vad det får konsekvenser av att föräldrarna faktiskt anpassar sin talstil och utnyttjar den där samspelet med barn. Och för det har vi delat upp alla de där barnen i en kontrollgrupp där det i stort sett inte händer någonting. Vi bara gör massor med mätningar. Och tre grupper här där man visar för föräldrar vid olika tidpunkter i barns utveckling
betydelse av att använda en strategi för att kommunicera med sitt barn. Så det här blir en ganska komplicerad projektdesign. Men det som vi kan säga det är att på den där gruppen, grupp 1, grupp 2, grupp 3, som är slumpade allt det här, då kan man förhoppningsvis se någon skillnad i förhållande till kontrollgruppen i vad gäller effekten av den där medvetengörande av föräldrarnas roll i kommunikation med barnet. Så det är, jag ska bara visa nu åldern på barnen här. Så ni ser att det här början när barnen är ungefär, det här är alldeles för detaljerat så vi tar det som liksom en indikation. Det är ungefär vid 17-18 månaders ålder här, eller 17. Och sedan ungefär en månad senare så tar man en ny mätning och sedan ungefär 3 månader sedan eller så tar man en ny mätning och sedan lite så det finns en massa mätningar. Så de där föräldrar som har varit med i kontrollgruppen, de har bidragit med data under alla de där åldrar. De andra som är i de andra gruppen, de bidrog här och sedan tar man inte mera data där och här finns en lucka så att det inte på frästa föräldrarna allt för mycket och sånt för att det här tar lite tid att fylla på de där enkäterna. Och så det här är strukturen av det som vi har att arbeta med. Problemet med analyser av sånt data det är gör man ingenting så inte någon speciell grej med barnet. Ja, då, under normala förhållanden så barnet utvecklar sig i alla fall. Så det, vi har ett forskningsmässigt problem som är att kunna identifiera den där biten som är bidraget av själva interventionen. För att det här är inget experiment i vanlig mening där man utsätter en grupp för inget språk och ett annat grupp för språk eller något sånt. Nej, det rullar på. Och det som vi letar efter det är väldigt subtila förändringar i barnets utveckling. Och de är som att leta väldigt mycket efter små detaljer i en jättekomplex och, system. Vill du komma in? Nej, fortsätt så tar jag så mina data. Här, bara lite data från vår databas. Det här det spelar inte så stor roll, alla de där detaljerna. Men det som vi har här det är barn som är 10 månader, 11, 12, 13, 14. Så det är en blandning av olika åldrar. Det som är intressant här, eller det som jag tänkt att visa för er, det är relationen mellan hur mycket barnet uppfattar från meningar. Nu håller vi inte på att titta på en stackars ord. Det här är andel, så att säga, uppfattning. Så här är uppfattar ingenting och det här uppfattar allting av det där materialet som man har undersökt barnen med. Och det här är hur mycket barnet uppfattar i hur mycket föräldrar tror att barnet kan, hur många ord föräldrar tror att barnet kan. Om vi skulle få precis en hand-i-hand utveckling i det som gäller att uppfatta meningar i förhållande till antal ord som barnet visar sig kunna uppfatta. Det är inte att prata, det är inte att uttala dem, det är bara att uppfatta dem. Då skulle vi få alla dessa punkter på den där diagonalen. Det faktum att vi har de flesta punkter här på undersidan av diagonalen betyder att barnet, enligt föräldrarna, agerar adekvat för hela meningen. För de förstår kommunikationen för att den uttrycks inte i enstaka ord. Men barnet kan inte de enstaka ord var och en för sig på ett explicit sätt. Men de förstår sammanhanget. De har kommunikativ kompetens. Om vi nu tittar på samma variabel här nere i förhållande till barnets produktion
här, hur många ord kan barnet säga? Då ser ni att det här är nästan platt. Här. Det är bara några barn som för att rapportera att de uttalar ord lite så här utöver den där stora mängden. Men det här bekräftar vår bild av att barnen ligger efter i sin förmåga att uttala ord i förhållande till det som de förstår. Och de orden som de förstår, de är också, de ligger lite efter den förståelse av mera sammanhängande yttrande som föräldrarna skapar och producerar för dem. Så det här var en första bild så här och först vid början av livet. Och sedan kommer jag till en bild här som skulle jag presentera det på universitetspedagogisk utbildning så skulle jag bli underkänd direkt. Oj, och det här blir inte ens nästan möjligt. Okej, men då skip det här går inte att se bilden. Så, ja, men nu har jag den här. This is a picture that cannot be seen. Ja, 40 people that cannot be seen. Det som vi har här, om vi bara tittar på de där plottriga grejer som är där. Det är en förfärlig massa olika variabler som där man tittar på om barnet reagerar för ljudeffekter. Om barnet kan namn på fordon. Om barnet kan namn på små saker som är runt omkring i rummet. Om barnet kan namn på familj, relationer och sånt. Farmor, farfar och såna typer av ord. Och så här. Och det som vi ser här på vänstra sidan, som vi inte ser, som vi skulle kunna se. Det är kontrollgruppen. Och på högra sidan, det är den där gruppen som vid det här tillfället har fått den där extra information för att kunna få så att säga boost av språket. Så att de skulle bli mer språkmedvetna. När jag först tittade på det här tyckte jag att det var väldigt deprimerande. För att det finns ingen tydlig mönster för att som generellt att det faktum att föräldrarna som har fått information via en film som de hade tillgång till att deras barn har stuckit iväg i förhållande till de barnen som inte hade fått vars föräldrar inte hade fått se den där filmen. Nu finns det komplikationer i de där tolkningarna för att föräldrarna i och med att vi gör dem medvetna om språket och sånt, då kan de faktiskt bli lite mera för medvetna och för kräsna. Så vi vet inte riktigt. Vi håller på att påverka själva föräldrarna också i resultat. Men det här är ingen bra förklaring för att då håller jag på. Det kan jag säga hela tiden. Ja, om det inte stämmer med det jag vill så är det för att det finns någonting annat där som förklarar det. Det kommer vi att lösa. Vi har det på gång. Det är ett enormt arbete. Vi har, tror jag, 2000 filer eller något sånt med gigantiska mängder data. Ja. Och det tar enormt mycket tid att analysera. Och utifrån de där inspelningar som vi har så kan vi ha mer objektiv beskrivning. Men det här är föräldrarnas bedömning. Och då ser vi den där första inte så klar bild av konsekvenser av att föräldrarna har blivit medvetna. Om, eller vi tror det, om vikten av kommunikation och kommunikationsstrategier. Om vi tittar nu på en mycket bättre bild. Nu kan ni strunta faktiskt i vad det är för variabler som ni har här. Det jag gjorde är att jag lägger på variabler på varandra. Och här har vi kontrollgruppen. Och här har vi den där gruppen som vi kommer att analysera. Det här är före själva interventionen. Och det här har vi gruppen, två andra grupper som inte har med sakerna att göra. Det råkar vara så redan här att gruppen som var slumpmässigt selekterad för intervention
hade redan från början en ganska låg rapporteringsnivå. Så det är en komplikation till. Så det här är, alla är i samma läge. Och det där är slumpat, och då är de i lägre nivå redan från början. Om vi tittar på vad är det som händer under själva interventionen, då ser ni att samma grupp, den är mycket bättre än de andra. Det här är bara läget på alla de där variabler, så att om det finns en liten systematisk men kumulativ effekt, så får vi det där att sticka upp. Det är ett sätt att presentera mycket, mycket komplexa data, för att det här är saker som går in i varandra och interagerar. Så jag bara laddar på dem på varandra. Och här ser ni att under själva tiden som föräldrarna håller på att reflektera över saker, då går det väldigt bra. Men sedan glömmer de allting igen. Och då dyker det ner så här. Nu måste vi också komplicera det här. Jag ska bli klar nu så här snabbt. Jag lämnar grejer till dig. Jag ska runda om en kommentar. Så här. Ja, det som händer här är att vi tittar på barn här som är ungefär 20 månaders gamla. Och det som händer vid den åldern är inte nödvändigtvis någonting som man kan direkt överföra till en annan ålder. Barnen är olika och väldigt olika med olika förutsättningar vid olika åldrar. Och det här är någonting som Matsa, ju mer man kan, desto mer man kommer att kunna. Så det är inte alls rättvist. Det är precis som i samhället. De som har mycket, de får ännu mer, och de som har lite, de får ännu mindre. Tyvärr. Och det är det som vi försöker parera. Men det ser vi här vid den där åldern. Och om vi tittar lite på, jag ska skippa det så här, och titta på en liknande bild. Så här. Det som vi ser här nu, det är vid början. Och det är bara, nu är det bara den gruppen här, kontroll, mot den där sista gruppen som ska analysera. De andra är i stort sett inte med. De bara kommer här. Så det är den där höjden som vi ska jämföra med den. Och den där är vid slutet av projektet. Så barnen är nästan 3 år gamla här. Och det som vi ser här, det är att under själva intervention så får vi en ganska stor, en påtaglig effekt av att föräldrarna till de där nästan 3-åriga barn har fått någon slags hum om strategi av att kommunicera med sina barn. Och om vi tittar på vad som händer efteråt, här är återigen en grej som är bara några som inte ska vara här. Men om ni jämför höjden av den där stolpen med det här, så ser ni att barnen som har gått genom den där, vars föräldrarna har blivit medvetna vid den där åldern, då får de en jätteeffekt. Men nu är det 3 års nästan gamla barn som redan pratar och sånt. Så där märker man en stor effekt. När det var, och som fortsätter även efter interaktioner och sånt. Men innan dess så hade man en mer lokal effekt. Så det här är väldigt spännande, för att vi får olika svar, olika konsekvenser vid olika åldrar. Och det är det som är vår uppgift, att försöka tyda det här. Vad finns här för mekanismer, och hur interagerar de med varandra? Och min sammanfattande kommentar är, skriv inte om det här i tidningen än. Så det, än så länge, inte ens riktigt. Nu ska vi se hur man får bort den där. Du vill ha den andra. Jag tar ner den så. Jag kan ta den. Jo, Hart och Risley, de här som vi utgick ifrån, som skrev den där artikeln. De startade sitt projekt Juniper Garden i Kansas City 1965. Det var väldigt mycket metodproblem, väldigt mycket svårigheter att rekrytera familjer etc. etc. Den här boken ser ni, de publicerade 1995, 30 år senare. De hade i den här boken mindre än 50 familjer. Vi har, vad är det, 200 lite drygt. Ja, fortfarande. Ja, och vi har enorma mängder inspelningar av vad det är föräldrarna gör egentligen. Så vi har mycket att göra fortfarande, och vi hoppas att våra forskningsfinansiärer har tålamod. Nu ska vi ta några rejäla skott framåt här och titta på. Här kommer Bu och Bä visslande förbi. Vi kan återkomma till Bu och Bä, faktiskt utmärkta språkutvecklingsredskap.
De analyser vi håller på med, som Frasse delvis har berättat om, pågående utveckling av produktivt och receptivt ordförråd, alltså förståelseordförråd och aktivt ordförråd för olika undergrupper, analys av de här ljudinspelningarna som föräldrarna har gjort hemma hos sig där det i olika vardagssituationer framgår hur det språkliga samspelet ser ut. Sen från och med i år, vi håller just nu på med förskoledatainsamlingen, så kommer vi förhoppningsvis att få pengar att göra individdata, individundersökningar också. Fram till årskurs 3 enligt våra planer i alla fall. Och dessutom har vi ett antal systerprojekt i olika länder som vi ska nämna lite grann om sen när vi pratar om projektets framtid. Men om vi tittar på en sån här, återigen krånglig men jätteintressant bild av vad det är som händer över åldern för de här barnen. Och så står det produktivt ordförråd från 18 till 24 månaders ålder. 5 barn P0 till 25. Det betyder att de hörde till de 25% som låg sämst till vid 18 månader. Och de barn, 5 barn ur gruppen som låg i 50 till 75 percentilen. Lite grann över mitten kan man säga. Och då ser ni den här tråkiga så kallade Matteus-effekten. Vi ser alltså att barnen som låg bäst till från början vid 18 månaders ålder, de har dragit ifrån i en del fall väldigt rejält till 24 månaders ålder. Och vad är det då som händer i de här familjerna? Vad är det föräldrarna gör för någonting i den här gruppen där barnen rusar iväg ordförrådsmässigt på det här viset? Jo, för det första de pratar mer med barnen, men det räcker inte bara med att prata mer. De använder mer imitationer, de förstärker vad barnen säger genom att upprepa deras försök att säga krångliga ord ibland. De kommenterar deras yttranden och i bekräftande positiv ton. Och de ställer frågor till barnen. De drar hela tiden in barnet i den här språkliga gemenskapen i familjen. Och vore vi väldigt drastiska skulle vi säga att okej, nu har vi visat effekten av språklig samspelsdel i familjen. Men det har vi inte riktigt gjort. Utan vad vi har gjort det är att visa sambandet här. Så det återstår väldigt mycket finlir i det här som Frasse visade innan vi är framme där vi kan säga att här har vi effekter av vår intervention. Vi kan påverka de här föräldrarna som inom citationstecken då gjorde fel. Inom citationstecken kan vi säga. Så de 4 viktiga forskningsfrågorna vi har att ta ställning till, det är för det första, vad beror, ja, det står samspel, det ska stå samband där. Vad beror sambandet mellan föräldrars språkliga samspelsstil och barnens ordförrådsutveckling på? Ja, man skulle kanske lite pessimistiskt kunna säga att ja, men det här finns liksom invävt i biomassan i barn och föräldrar. Det här är genetiken som spelar in. Det är ingenting som har med socialt samspel att göra. Tittar vi på fonologisk utveckling så finns en ganska kraftig inverkan av genetik. Inte så att vi på något vis ska ge upp. Jag som dyslexiforskare som har sysslat en hel del med fonologidelen är absolut inte benägen att göra det. Men tittar vi på vad forskningen säger om ordförrådsutveckling så är det betydligt mindre genetikbelastning där. Så vi får leta efter orsaken till det här sambandet på andra håll. Och då är grundtipset Hart och Risley. Alltså det är föräldrarnas språkliga samspelsstil som drar upp det här. På ett sätt som vi kanske inte är helt klara över idag. Den andra intressanta frågan, det är vilka konsekvenser får den här tidiga utvecklingen längre fram i tiden? Är det så att de som spurtar så här med aktivt ordförråd, det är också de som blir duktiga tidigare på att läsa och skriva, duktiga i skolan? Det vet vi inte. Och den här intressanta frågan, vad kan vi göra åt utvecklingen för den här gruppen som släpar efter? Och det är inte bara en vetenskaplig fråga utan det är en etisk fråga också skulle jag vilja säga. Hur långt har vi som forskare rätt att lägga oss i familjernas inre liv och tala om för föräldrarna vad de ska göra för någonting? Det finns ett antal sådana här föräldraexperiment redovisade. De flesta av de framgångsrika experimenten, de är gjorda för barn, familjer där barnen uppvisar någon form av beteendestörning. Och ett antal av de projekten är mycket framgångsrika, mycket starka effekter av den här interventionen. Nu handlar det här inte alls om beteendestörning utan om helt andra saker. Och vi har en
kraftig överrepresentation av föräldrar som har hög utbildning och med stor sannolikhet har presenterar det där man kallar för home literacy environment med positiva attityder till läsning och massa sådana saker. Vi har en betydligt smalare representation av föräldrar där vi tror att det inte är någon sån här home literacy environment. Och sen den där fjärde frågan. Hur hänger ordförrådsutveckling samman med andra dimensioner i språklig utveckling? Och där börjar vi se lite grann av någonting som kan likna ett svar. I det här diagrammet så ser vi ordförråd på horisontal axel. Ni ser från 0 till 50 ord upp till 600 ord. Det här är aktivt ordförråd. Och den gröna linjen där, det är barnen som är 30 månader gamla. Och ni ser de sprider sig över hela skalan från kanske 50 ord upp till 600. Ni ser tvååringarna 24 månader, nästan lika stor spridning. 18 månader av självklara skäl, inte alls så stor spridning. Och så ser vi på andra ledden en indikator på grammatisk förmåga, nämligen meningslängd. Hur många betydelsebärande enheter kan barnet kombinera i en mening? Och då ser ni att det finns ett tydligt samspel mellan de här två sakerna. Och den slutsats vi kan dra med de analyser vi har gjort hittills, det är en väldigt intressant och inte helt slutsats som är ointressant i forskningssammanhang, nämligen att ordförråd driver grammatisk utveckling. Tittar vi bakåt i tiden till vår gamle kompis Noam Chomsky som var i farten för 50 år sedan och tog knäcken på Skinner, föreställningen alltså att man lär sig språk som man lär sig cykla. Nu visade sig Skinner hade kanske inte helt fel och Chomsky hade inte helt rätt. Men Chomsky satsade alla kort på grammatiken. Vi föds med ett innate language acquisition device, medfödd grammatik. Och så tittar vi här och så ser vi tendensen att ordförrådsutvecklingen driver grammatiken. Att barnen av, ska vi säga, närmast neuroekonomiska skäl måste hushålla med när den här enorma explosionen av ord kommer, så ordnar sig orden lätt i former, i grammatiska former som avspeglar ordens användning och vad det är för funktion de har i den här kartläggningen av världen som Frasse pratade om. Man kan intressant nog konstatera, inte i vårt projekt men i andra projekt, att ordförråd verkar också driva fonologisk förmåga. Trots den här genetiska inverkan som är ganska stark på fonologisk förmåga, så finns det en tydlig effekt från utvecklingen mellan 3 och 5 års ålder av ordförråd till fonologisk förmåga vid 6 års ålder. Och det här är ett mycket intressant sidospår vid sidan av Bornholmsmodellen som ju har visat sig framgångsrik och där man leker fram fonologin, leker fram medvetenheten om språkets ljudstruktur. Så finns det alltså karska språkforskare som säger det, att det kanske inte är så dumt att satsa på systematisk ordförrådspedagogik i 3-5 års åldern heller. Tittar vi på vad som ligger bakom de här intressanta kurvorna, så kan vi se någonting som uppenbarar sig redan innan kurvan startar. Ni såg den startade vid 18 månaders ålder. Och det är det att gester vid 12 månaders ålder predicerar aktivt ordförråd vid 18 månader. Gester, och det är sannolikt sånt som föräldrar mer eller mindre intuitivt uppfattar. Det är gester med händerna och det är pekfingrar, det är blickriktning, det är en rad saker som binder samman och skapar mening mellan barn och föräldrar. Det är starkare samband, inte överraskande, vid 30 månaders ålder än vid 18 och 24 månaders ålder. Och där ställer vår kollega Eva Berglund, som har gjort de här analyserna, Eva som arbetar vid Barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen, frågan, vad betyder minnesfunktionerna i det här sammanhanget? Det är en väldigt intressant fråga. Alltså, arbetsminnesutvecklingen är explosiv. Man har kartlagt arbetsminnesutveckling från 4 till 15 års ålder. Det är mycket brant utvecklingskurva. Man skulle kunna säga att arbetsminnet, det är på något sätt inlärningsmotorn. Det är det där som är igång på er allihopa förhoppningsvis när ni lyssnar på oss här nu. Ni måste på ett närmast akrobatiskt sätt bolla med orden, tänka själva, fylla i, skapa sammanhang mellan det jag säger just nu och det jag sa alldeles nyss. Och det gör ni med hjälp av ert verbala arbetsminne.
Och det här arbetsminnets utveckling, det är inte helt säkert vad som är hönan och vad som är ägget här, men det är en väldigt intressant fråga att ställa. Ja, nu, det där var min del av vår redovisning av resultaten. Nu ska vi prata lite grann om fortsättningen. Om förskolan. Eller, jag skulle bara, jag tänkte att man kunde tydliggöra en bild här. Och då får jag skylla på att jag har ursprungligen en utbildning som civilingenjör. Så jag försöker formalisera de där jakttagelser i någonting som går att göra prediktioner med eller förklara, som gör någon liten robot som ska lära sig språket eller någonting så här. Och då skulle jag bara för tydlighetens skull säga, relaterat till det som Mats sa om ordförrådets betydelse, eller storlek på ordförrådets betydelse, och knyta an också till det som jag började säga rätt från början. Och då är det så att om ni nu föreställer er ord som bitar, som ni håller på att samla, ni har fått en påse med många bitar som är huller om buller. Det är de där orden. Och hur de kom dit så kan vi tänka på det där som jag sa rätt i början. Men nu är de, varje ord är en liten bit och sånt. Hur det låter, varje ord, kan skapa mönster, specifika mönster i de där bitarna. Låt oss säga att det är bokstäver som är i alla dessa bitar. Och de är huller om buller. Om ni har få bitar så har ni en begränsad möjlighet att se vad det är för underliggande struktur som de där bitarna har. Det vill säga, ni har inte så mycket variation, och när ni ska organisera den där högen med ord, ja, ni går efter färg eller efter likheter i bokstäver om det är något sånt. Men då finns det inte så mycket, och då ser den där lilla gruppen som man hade tittat på som en klump. Som, de är lite, den är rund och den andra lite spetsig, men that's it. I takt med att ni får fler och fler bitar så börjar ni att inse att de där detaljen som ni inte hade uppmärksammat till en början börjar att bli intressant. Och det går att gruppera de där grejerna på olika sätt. När ni börjar gruppera de där orden på olika sätt så håller ni faktiskt på att upptäcka återkommande mönster i själva orden, som handlar just om att vi använder samma grundläggande fonem som vi tittar på i bakspegeln när vi är 7, 8 eller 50 år. Och titta i bakspegeln och säga att språket består av de där ljuden som vi kombinerar med varandra. Men från en början är de bara en symbol i den där lappar eller något sånt som ni hade i den där högen. Men har ni många så börjar ni att kunna se att det finns en viss återkommande mönster och sånt. Och har ni många, ännu fler, så börjar ni att behöva fundera över regelsystem för att organisera dem. Och då kommer syntax och grammatik där som en nödvändighet för att organisera den där informationen när man har mycket att hantera. Det lönar sig att ha syntax då. Har man få saker att hålla reda på, få ord, så behöver man ingenting. Då kan man säga ba för allting, och jag ba och han ba. Och sen, för att då resten av information byggs in. Så det där med storlek på ordförråd håller vi på att leka med med våra kollegor från datalingvistik till exempel. Där de analyserar, vi analyserar barnriktat tal i olika åldrar. Och vi försöker med matematiska metoder härleda vad är det för strukturer, vad är det för ord, vad är det för pronomer att uppfatta ett pronom. Har ni förstått, har ni insett hur svårt det är? För att ett pronom, det är någonting som är i relation till mig själv. Om jag säger jag, och det är jag som pratar, det är jag som är. Men om ni säger jag, då är det en annan person. Så det här kräver mycket mer information än att veta att det där
kallas för flaska. För då är det bara ett till ett relation så att säga. Men om jag börjar prata om färgen eller något sånt, så behöver jag flera ord för att kunna härleda vad det är för gemensam nämnare som har med färg att göra. Vad är det som gemensam nämnare som har till exempel med relation mellan två objekt. Verb till exempel. För att uppfatta ett verb så måste ni kunna uppfatta någonting som är agenten och någonting som är objektet. Och det är relationen mellan dem som är verbet. Och när ni inte har variation av objekt och agenten, så kan man inte uppfatta den där verbet. Då kunde verbet lika väl referera till själva objektet eller någonting annat. Så det är bara en etikett som inte går att extrahera därifrån. Därför är ordförrådet A och O för att kunna lista ut, för att kunna göra detektivarbete och härleda vilka beståndsdelar som går där. Ja. Det kom en mycket intressant artikel av en av våra norska kollegor förra året med unga vuxna med språkstörning, där de visade sig att just den här statistical learning theory producerade med systematiska pedagogiska program helt plötsligt grammatisk förståelse hos 20-åringar med språkstörning, där ingenting egentligen hade hänt på 10 år. Och barn med autism till exempel, där har vi ett problem med att förstå vem som pratar vad. Vad är det som är propositionen över, under och sånt. Det är relationella ord. Och då måste man kunna byta perspektiv. Och för att kunna byta perspektiv och förstå vad är det som är gemensam nämnare, så måste man ha mycket information med exponering. Ja. Nu är vi inne i förskoledelen av datainsamlingen här. Vi har distribuerat enkäter till de förskolor som, via föräldrarna då, de förskolor som våra barn går på i Stockholmsregionen. Och vi samlar då in information om de här förskolorna direkt via förskollärarna, men det finns även annan registerinformation om dem. Och tittar man på vad är det olika forskningsprojekt om förskolepedagogik säger om gynnsamma betingelser för språkutveckling i förskolan, så finns det ett antal såna faktorer. Det finns långa rader med faktorer, så jag har fångat in några stycken här. Den första är inte särskilt uppseendeväckande kanske. Avdelningens storlek, barn per vuxen. Och de siffror som Skolverket nämnde ligger väl i närheten av vad man kan tycka är rimligt. Alltså 3 personal på en barngrupp på 12 för de minsta barnen. Och det är ju som ni vet tyvärr väsentligt större grupper som finns idag. Personalens utbildning, kompetensutveckling för personalen. Och särskilt föreståndarens utbildning, föreståndarens kunskaper om barns språkutveckling visar sig ha ett mycket starkt samband med barnens språkutveckling. Personalomsättning, kontinuitet. De här statistiska mönstren som Frasse pratar om, det tar sin lilla tid att lista ut vad som är personspecifikt och vad som är generellt i det här, beroende på hur folk pratar. Och ju mer personalomsättning det är, desto större oönskad variation blir det i den här språkliga stimulansen. Andel genomgångsrum av samtliga rum på avdelningen. Lite överraskande kanske. Men vad det handlar om är egentligen att, om man uttrycker det provokativt, städning är språkutvecklingens fiende. För det handlar om att här ska ungarna ha sin hörna, och har man börjat bygga någonting spännande en dag tillsammans med sin kompis, så ska det där stå kvar nästa dag när man kommer tillbaks. Bygglekar är mycket positivt korrelerade till kognitiv utveckling. Och då vill det ju till att det finns någonstans där det här är, så att det inte står mitt i flödet av springande barn och vad det nu kan vara för någonting. Ljudnivå, buller, akustiksanering. Och här gäller inte arbetsmiljölagen. Jag blir rätt upprörd när de börjar skicka ut folk ifrån miljösektionen i stan och mäta upp buller från Essingeleden och säga att det här ligger under bullernormerna. Det är inte alls de bullernormer som gäller när vi talar om barns språkutveckling. Det är helt annan akustisk standard vi önskar oss. Former för att bedöma barns språkutveckling som ska finnas angivna i förskolornas verksamhetsplaner eller arbetsplaner. Former i samband med inskrivningsrutiner eller överlämnande rutiner. Ingenting som gör att man får det här alarmistiska budskapet att nu är det något problem med ditt barn. Utan att det är fullkomligt naturligt att prata med, hitta former för att kommunicera och stämma av bedömningarna för föräldrar. Och att man också har särskilda system för språkutvecklingsbedömning som finns angivna här. Här har vi datainsamlingen som vi håller på med
just nu. Och det är alltså två webbenkäter. Det här året är lite dränerat på resurser kan man säga. Vi hoppas vi har mer resurser framöver för att göra de här individdatainsamlingarna. Men jag tänkte ur levande livet avsluta min del av den här presentationen med ett exempel på när den här talspråksplattformen har fungerat perfekt och kodknäckarfasen sätter in. Då ser det ut på det här viset. Och det här är en av mina kollegers dotter. Hon är 6,5 år och det här är höstterminen i ettan för henne. Och ni ser hur Lovisa skriver. Det var en gång, står det. Ja, det är ju ingen överraskande början på en liten saga. Men ni ser, här finns inga ordmellanrum. De av er som har varit uppe på universitetets tunnelbanestation ser FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna på väggen där. Och de är skrivna i samma form som Lovisa skriver. Det här kallas för scriptura continua. Och det här var sättet att skriva språket fram till för 1000 år sedan. Bara stora bokstäver, inga ord mellanrum. Ett rent helvete att läsa om man är vuxen. Och Lovisa, hon avbildar talflödet. Det är det hon gör. Hon har hittat fonemen. Det var en gång en mus, var det. Och musen bodde i ett hus. Och det rimmar ju där, mus och hus. Det är ju själva vitsen med alltihop att det gör det. Och då måste man hitta flera rimord. Det är musen som hade ett tak. Och mycket mera flak. Och flaket har ju ingenting med saken att göra. Annat än att det rimmar på taket där. Och sen är det slut med sagoskrivandet i skolan för den här dagen. Så Lovisa tar med sig sin saga hem. Och så sätter hon sig med en annan penna hemma hos mamma. Och nu gäller det att hitta riktigt fina rimord som hon kan imponera på kompisarna med dagen därpå i skolan. Och då hittar de tillsammans ordet skyn. Det är ju ett typiskt ord som ska finnas i dikter. Och i skyn, och sen vet inte jag vad Lovisa menar när hon skriver miser. Jag kan inte riktigt förstå det. Och hon blir så upphetsad över att hitta nästa rimord som visar sig vara menyn. Som är minst lika fint som skyn. Det är så fint som hon blandar bort bokstäverna där och skriver ursäktande blomma bredvid J-et som har fått haken åt fel håll. Och så avslutar Lovisa i bästa Lennart Helsing-stil. Ser ni vad det är hon skriver där? Ja. Ja, somliga av er ser det. Det är många som tror att hon skriver om änglar, men det gör hon ju inte. Änglar borde ju dyka upp i dikter, men här dyker det helt plötsligt upp en galosch. Och vad gör galoschen för någonting? Jag missade i kopieringen från originalfilen. Den dansar i en fors. Och forsen stavas F-O-S. Och det är perfekt. Lovisa har uppfattat språkets ljudstruktur. Hon har klarat av översättningen från fonem till tecken. Så gott det nu går att göra det. Sen är ju det tråkiga som Svenska Akademin har formulerat. Att vår rättstavningslära bygger på en morfofonematisk princip. Och det innebär att det blir fel om man stavar som det låter. Utan man ska stava utifrån ordens härledning och morfem betydelsebaser. Och sen spelar fonologin självklart in där. Och det här måste Lovisa lära sig under den här tiden fram till det att läsflytet är igång någon gång i 8-9 års åldern. Och det är nästa viktiga steg på väg mot det vi kalla medborgarkörkortet i läsförståelse. Det där som man måste kunna för att hävda sig själv och värna samhällsintressena när det gäller demokrati. Ja, Skulle bara säga att de facto, det är två aspekter här. Här har Lovisa visat att hon kan fonologi. Hon har snappat svensk fonologi. Det som hon inte kan är finna sig i de reglerna som Svenska Akademin använder. Och det är någonting helt annat. Så hon kan spela på gehör, fast hon kan inte uttrycka det i film. Det här är för närvarande inget problem. Och Gud nåde den lärare som sätter röda bockar i kanten här. För hon har gjort precis det hon ska.
Men sen är det, ska man upp i läsflytet, då funkar inte det här längre. Ja. Då läser du på morfem och ordnivå. Mm. Och då måste du kunna identifiera morfemen. Du måste kunna se vilka ord är obekanta och nya. Vad var det för böjningsmorfem för grammatisk roll som det här ordet hade i meningen etc. etc. Det är, som en kollega till mig har formulerat det, reading is basically cognitive equilibristics. Vi dansar på lina när vi läser. Och det är en lång väg från de här första orden fram till det. Och då är det bra med regler från Svenska Akademin i alla fall. De behövs ju där. Ja. Vi ska inte tala illa om Svenska Akademin, nej. Nu var det frågor hade vi sagt. Ja. Och det finns säkert massor av frågor. Hej, jag skulle bara vilja veta vad det är för typ av information man har fått i den här videon som ni har skickat ut till dem, till föräldrarna. Så var det någon projekt? Ja, det är en väldigt trevlig liten tv-producent konst som kallas för Ordjakten. Som illustrerar de här grundläggande fenomenen som Frasse pratar om. Sen är det tre, kanske inte fullt lika artistiska föreläsningar, men ändå inriktade på substans i korta drag, det här som vi inledde med att tala om. Vad är språk och vad är språkutveckling egentligen? Och sen är det ett antal exempel inspelade i, ska vi kalla dem för modellfamiljer, som visar, kanske inte nödvändigtvis föräldrar som alltid gör det perfekta, men hur det fungerar i vardagslag. Och vad som är viktigt, några av de här principerna som Hart och Risley identifierade. Involve the children in adult culture. Vilket innebär att man tar med den här lilla killen i tvättstugan när man tvättar. Sätter honom, han är 2 år, sätter honom på tvättmaskinen och börjar greja med tvättpulver. Han kommer att fråga, vad är det där? Varför gör man så? Massor av nya ord, massor av nya erfarenheter som dyker upp. Nu, det knepiga är det att jag tror för min del att vi hade behövt mera substantiella insatser än bara information för att det här skulle fungera. De här föräldraprojekten jag nämnde med barn med beteendestörningar, de innehåller mycket av samlingar där föräldrarna pratar med varann. Övning att göra på det här viset som kommit eller vad det nu kan vara för program säger. Och hade vi gjort som Hart och Risley gjorde på Juniper Garden, då hade vi gjort på det viset. Men resurserna är begränsade. Vi har som sagt, vad är det, 250 familjer. Det hade kostat enorma resurser att göra det här för oss. Och det finns en del som ännu inte är analyserad, som är att vi har faktiskt frågat föräldrarna hur mycket har de överhuvudtaget tittat på de där filmerna och sånt. För att det är en variabel som vi inte har kontroll över. Och det måste vara så för att det är familjen som bestämmer. Och då har vi en ytterligare data att lägga till den där 7000 variabeln som vi har. Som säger, som är föräldrarnas egen rapport om de har tittat eller inte tittat. De har ingen anledning till att ljuga i det där, så de kan bara säga hur det var. Och det är viktigt för oss för att det kommer sannolikt att städa data. Kanske förklara några grejer. För att, men vissa föräldrar tittar inte för att de tycker att det är en självklarhet. Intressant nog var att många föräldrar som faktiskt trodde att det var bara självklarhet, sedan tänkte, ja men det var ändå lite positivt. Det var, fick en tankeställare och sånt. Så det var, om det var effekten, då är det redan bra tycker jag. Men det finns en del, det här är enormt efterarbete. Man är i 3 år och samlar data. Och sedan när man har samlat data så tar pengarna slut. Och då måste man kunna göra någonting med det. Och det som vi har gjort hittills, det är bara en bråkdel, bara skrapa på ytan. Som jag sa, Hart och Risley höll på i 30 år. Vi har hållit på i 3,5. Ja. Men vi har bättre datorer nu än det var förut. Fast vi har mycket mer data också. Fler frågor på vägen här innan någon vi släpper dem. Jag såg någon hand här uppe först innan. Jag håller lite koll. Vill ni skicka bakom?
Jo, det kanske är fler också som är nyfikna och undrar vad som händer med Bu och Bä. Jag vill gärna veta lite mer, för jag har hört att det ska vara väldigt bra barnbok. Och, ja. Ja, jag var på Junibacken och pratade om barnböcker och då fick vi välja våra favoriter. Och Bu och Bä är min favorit. Och vad det handlar om, vi pratar om läsa med barn. Vi talar inte om läsa för barn. Och det där med interaktiv högläsning är jätteviktigt. Det har klara poänger att läsa innan man ska lägga sig på kvällen. Men det är lätt att det bara blir insomningshjälp. Inte blir den där interaktiva läsningen. Så om man tittar på första sidan på den här Bu och Bä blir blöta. Vad är det man ser när man är 2,5 år? Man ser konstiga blå streck. Man hör det här lustiga Bu och Bä blir blöta. Men vad har det med varandra att göra? Det måste mamma och pappa förklara. Det ligger långt över vanlig insikt att det skulle vara representera regn, de här blå strecken. Vad är det för svart bakom där? Ja, det är natt, mitt i natten. Och så regnar det. Och då kan man säga, aha, de har stövlar på sig. Det har jag också när det regnar. Och regnrockar. Och sen fortsätter man in i boken när man har funderat över den här vackra omslagsbilden. Och då ser man att de ligger i sina sängar. De är inte alls ute där. Det mullrar, säger Bu. Kanske ett flygplan, säger Bä. Och helt plötsligt är det alldeles svart och man ser deras förskräckta ögon här. Var tog ljuset vägen? En blixt. Det blir alldeles ljust i rummet. Och de rusar upp till fönstret och gör som pappa har lärt dem. Räknar en pilsner, 2 pilsner, 3 pilsner. Och hinner man räkna till 3 pilsner, då är det inte livsfarligt. Skönt att vara inne, säger Bä. Men hur var det nu när man börjar läsa boken? De var ju inte inne. De var ju ute, mitt i natten, och det regnade. Det är någonting som inte stämmer här. Det här är precis den dramaturgi som vuxen författare långt upp i Nobelpristagarklassen använder när Selma Lagerlöf skriver: äntligen stod prästen i predikstolen i portalmeningen i Gösta Berlings saga. Samma teknik, man utmanar minnet. Och när man är 2 år är det extra viktigt, om man tittar på vad forskningen säger om det här. Återkalla upplevelser. Stärk det semantiska, episodiska, autobiografiska minnet. Det har väldigt mycket med kognitiv utveckling att göra. Den här glada utropen att imorgon ska vi åka till Kolmårdens djurpark har ingen kognitiv effekt. Däremot i efterhand säger vad var det giraffen gjorde för någonting? Det har kognitiv effekt. Och det där ska man utnyttja när man läser högt. Det var Bu och Bä, illustrationen i snabbt sammandrag. Ja, det var det som hände. Men det var någon fråga här också. Ja, det var en... Ja, tar vi en här? Ja. Ja, jag skulle höra om det finns någon forskning, om ni har forskat i det. För vi pratade ju om vad det betyder med föräldrarnas sätt att prata med sina barn. Och när jag var talpedagog under ett antal år så upplevde jag ibland att barn till ensamstående föräldrar talade mycket bättre och hade mycket större ordförråd än barn som växte upp i en familj med 2 föräldrar. Och då funderade jag över om det kan bero på att när man har ett barn och man är ensam så pratar man mycket mer med det barnet om allting när man lagar mat och vad man gör. Och det utvecklar då ordförrådet. Jag tänkte höra, finns det någon forskning kring det? Om det kan finnas något positivt med skilsmässor kanske? Pedagogisk terapi. Ja, det låter inte helt lyckat skulle jag säga. Men vad man kan se i forskningssynteser här är att ensambarn och första barn lyckas bättre i skolan än andra barn gör. Sen kan man ju, det är många länkar emellan det här. Ja, det är alltid problemet att identifiera en orsak till det här. För att det kan lika väl finnas också bra kvalitet även om man är 2. Så det jag kan säga bara så här som en parentes, det är att när vi testar, och då är det i väldigt kontrollerade laboratoriesituationer och sånt, 8 månaders gamla barn, under 1 minut, och man presenterar något nytt, så lär barn sig direkt. Och om vi skulle prata om Bu och Bä och presentera det ena och sen det andra, det räcker med en väldigt kort exponering. Barnet snappar till det direkt och förstår direkt vad det är, även om de är 8 månader. Så ja, det var en fråga. Ja, vi hinner med en sista fråga här. Ja,
Den har lite grann med den förra frågan att göra. När man då har väldigt interaktivt med sitt barn och pratar med allt man gör, när man står och gör välling och ramar, finns det någon risk att man överexponerar barnet så att den gör som en vuxen, stänger av, jag orkar inte höra honom mer? Eller, det kan aldrig bli för mycket kanske? Jag kan svara på det väldigt konkret med också en experimentsituation. Våra kollegor i Seattle håller på att testa så här 6 månaders gamla barn och sånt uppfattning av olika perception, olika ljuddiskrimination och sånt. Och ett problem som man hade, det var att få barnet fokusera på uppgiften. Och de hade någon docka, men barnen tröttnade med dockan och sånt. Och då tänkte de att ha mammor på tvn. Och de där amerikanska mammorna som de använde, de var som den stereotypen av amerikanska mamma som man har. Ah, hej, goodie, ja, jätteintensiva. Som jag kan säga att några av mina kollegor från Seattle som var här, det första jag fick tala om för dem är att ni kan inte prata med barnen så här, för barn när de kom till labbet och de började säga hi, good day, how are you, så barnen blir alldeles liksom nakade, börjar bara gråta. Vi fick inget barn i experiment. Det här var på 90-talet. Men det som de gjorde att presentera mammorna som hade spelats in just i den där interaktiva grejen. Det som hände, det var en ganska pinsam katastrof. För att barnet blundade. När de där mammorna jätteintensivt står och ska försöka locka barnet. De säger, nej, give me another one. Och det finns ett problem av överbelasta. Om jag får bara göra här en koppling till vår egen forskning. Det är så här, den där barnriktat tal som vi använder, det är uppskattat av svenska barn, precis som av amerikanska barn och sånt. Det är någonting som man gör som svar på att man märker att barnet är med, och då lägger man på lite mer melodi, till slut så står man i den där grejen som man tittar sedan och säger, om det är någon som har hört en och pratar på det sättet. Men det som händer då, det är att när vi testar barnets förmåga att upptäcka ord som presenteras med den där väldigt djup melodi, då kan vi byta orden och barnen märker inte särskilt mycket. De är intresserade av melodin. De lyssnar inte på texten, kan man säga. Och det trots att barnet är väldigt fokuserat. För att till skillnad från oss vuxna som har lärt oss och letar efter delar i yttranden som kan vara framträdande när vi höjer tonläget och sånt. Barnet verkar vara lite så här. I de där experimentsituationerna i alla fall. Som att man pekar på månen och de tittar på fingret. För att det är det som står där. Och lägger man på den där melodin så överbelastar man barnet. Och de kan inte utnyttja det som ett tecken på någonting som ligger bakom. Och då kan du få den där effekten. För mycket så kollaps. Men det är just därför som det är så viktigt. Och det är vårt budskap att vara med i samspelet. Känna av det som barnet ger. För att det där är inte någonting som du står och pratar i mobiltelefonen och barnet lär sig. Ja, de får någon statistisk exponering. Och det är faktiskt inte en karikatur. Jag satt på planen i USA inrikes och pratade med någon man som sa att han jobbade på börsen i New York eller vad det var. Och blev jätteupphetsad att jag var forskare på så här med spädbarn och sånt. Och då började han att berätta på allvar att han läste högt Wall Street Journal för barnet där. Jag tänkte, han driver med mig. Tyvärr gjorde han inte det. Så det, ja. Så det kan vara överbelastning där, ja. Ja, tack så jättemycket. Tack. Kanske får vi möjlighet att höra er i andra sammanhang och följa det här och höra fler resultat.
Hoppas att ni har ju fått med er massa saker. Tack så jättemycket. Tack.